hej världen. Hoppas ni tittar på detta. De spelar jättebra tjejerna. Du stod för direktsändning igår. Det var premiär för dig. Eller har du gjort det ofta? Nej, aldrig innan. Det var ett krav från Lena Lahåde att jag skulle filma. Annars hade inte min man fått åka med upp den här morgonen. Vilka hot. Så det, hon var bra på att hota. Blir det så idag med? Det blir nog direktsändning idag med. Det var en pappa Ojna som ville ha film idag. Så du ser, världen ser fram emot detta. Absolut. Och jag har fått konkurrens. Ja. Det känns spännande. Det är synd att jag inte har så bra kamera som du har bara. Vi ses i videovärlden. Det gör vi. Yeah.
Thank you.
Kjelten. Ja. Härligt. Ja. Det är det jag min bok. Vilken är fotografen är Hanna Falander i Ida Helén. Det känns som Hanna Falander. Ja, det känns faktiskt. Ja. Eller vänta, ska jag ta såhär ett? Mm.
Det här vet jag. Det är din. Det är Sel. Nej, vad nöjd med det här. Det här kunde jag. De kunde två frågor, det var när de själva var med. En gång av dagen, då kommer vi börja med den första matchen som vi spelade i morse. Kommer ni ihåg det? Nej. Vi hade bra passningsspel. I andra halvlek blev det stressigt. För då fick man solen i ögonen och såg. Ja. Bra rörelse. Om vi jämför den första matchen med den andra, vad tycker vi då? Jag tyckte typ andra halvlek i den andra matchen var bra. Vad säger du, Leon? Du som fick spela på mitten och fick slita egentligen i båda matcherna. Det var rätt så jobbigt, kan jag tycka. Det kändes som att alltså det var ett väldigt högt tempo i den andra matchen jämfört med den första. Och då blev det nästan som en liten chock när jag kom in där ändå, för då kändes det som inte jag riktigt. Alltså det kändes inte som jag kom in i matchen och då blev lite svårt att hänga med, tycker jag. Är det någon mer som känner igen den beskrivningen? Ja, vi var nog inte beredda på att det skulle bli liksom så mycket skillnad. Så tajt? Ja. Eller så mycket skillnad jämfört med första matchen? Ja. Hur många kan komma ihåg att de var nervösa inför den sista gruppspelsmatchen? Jag. Nervös. Två stycken. Hur många var vi så nervösa inför premiären? Några fler, va? 7-8 stycken. Vad är det som gör att nervositeten inte fanns där? Man underskattade dem lite typ. Eftersom de bara spelat 3-0 mot de norskarna, tänkte man, va? Vad hände där typ? Då tänkte man säkert att nu kommer ju vi, undrar hur mycket vi vinner mot dem här nu typ. Tänkte jag i alla fall. Men så var det inte. Var det någon mer som vågade erkänna att man tänkte så? Jo, vi alla tänkte så. Det är inte bara Jennys påhitt det här. Det är rätt så kul att se liksom den här skillnaden från premiären och den tredje matchen. Jag menar, vi var nervösa inför den matchen vi vann med 8-0. Och sen var vi inte nervösa alls inför den matchen vi knappt vann med 1-0. Och finns det någon lärdom att dra där? Liksom? Är det något vi ska tänka på inför framtiden? Kan det vara bra att man kanske försöker åtminstone gå in i alla matcher med samma härliga inställning man hade inför premiären? Kan det vara en sån sak? Jag menar, bara för det är premiär så betyder det inte att det står AC Milan på andra sidan av planen. Lika mycket som det inte betyder heller att det står någon typ något mindre bra lag. Det är samma sak genom hela gruppspelet och hela slutspelet sen också sker. Alltså, om vi är tillräckligt starka för att nollställa oss i huvudet och gå verkligen in i oss själva och hitta den här viljan som vi vet att det finns i oss och det kunnande som vi vet att det finns i oss, då kommer det gå hur bra som helst för oss. Det är helt övertygad om. Så att, för att bra fotbollsspelare är, vi är fruktansvärt bra fotbollsspelare. Men vad händer med bra fotbollsspelare när de slutar springa? Ja, men då spelar man inte i Barcelona längre. Då hamnar man i Kina. Då pratar vi alltså toppfotboll då. Men på våra nivå är inte vi 100% i allt vi gör. Då får vi problem. Vi lägger ner massor med tid på att få här allihopa. Inte bara vi ledare utan även ni. Och minst man kan begära då när man är ute på plan, det är att man tar tågkampen och gör det man ska göra. Imorgon möter vi Husqvarna FF. Ett helt okej lag. Inget lag som vi ska vara rädda för på något sätt. Inget lag som är bättre än oss. Däremot ett helt klart dugligt lag som kan såra oss. Om vi kliver ut med samma inställning som vi hade nu i sista gruppspelsmatchen.
Det är den jag vill liksom skicka med. De har ju ett par tre duktiga spelare. Medan vi har 16 sådana. Så jag är inte orolig. Om man ser det liksom head to head som det heter. Alltså om man jämför våra spelare kontra deras. Däremot, viljan kommer vara avgörande. Inställningen, hur mycket är vi beredda att offra för att vinna? Och det är svaret att ta bara ni. Orkar vi inte i Mombiti? Vill vi inte i Mombiti? Ja, då blir det en tidig hemresa. Ja, jag tycker att det har varit så jävla kul här de här dagarna så jag vill inte åka hem så tidigt. Jag hoppas att ni också är sugna på att förlänga vistelsen i det underbara Vänersborg. I alla fall till eftermiddag. Okej, ska vi börja med? Ja. Yes. Tips from London. Ska jag läsa på alternativ och sånt? Eller ska vi bara köra? Mm. Vilka röstar på par nummer ett? En, alla två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Och vilka röstar på par nummer två? Norr måste ju rösta på dem. Hanna, du behöver inte motivera varför du är så. En varm applåd för vinnarna. Vi får hålla också en segertal. Om vi vill tacka våra föräldrar, mamma, pappa, Ismet. Fyra, du får köra också. Ja. Applåd för vinnarna. Tack. I vilket fall som helst, drick mycket vatten, sov ordentligt och ja, ladda upp så att vi ska kunna orka med förhoppningsvis tre matcher imorgon. Det var allt jag hade, nu är klockan 9 och Jenny, eller Hanna, släkting 22.30. Ja, idag får man en timme extra. Ja. Just det. Klockan blir tillbaka en timme. Så när klockan är tre, då blir det en två igen. Så ni får längre. Ja. Med längre sömn. Precis. Stort tack för att jag ser. Jag håller mina städer. Men ingen har den här. Jag vill ha! Nej, det var inte bra.